Hej och välkommen till denna kurs om svenska efternamn. Hej, mitt namn är Anna Granqvist. Sofia, du heter ju Andersson i efternamn. Sofia, du heter ju Andersson i... Ja, det är faktiskt det vanligaste efternamnet i Sverige. Ja, det är faktiskt det vanligaste efternamnet i Sverige. På andra plats kommer Johansson, sedan Karlsson, Nilsson och Eriksson. Oj, heter alla svenskar något med son? Inte riktigt, men ungefär en fjärdedel av svenskarna har ett efternamn som slutar på son. Ännu fler svenskar, cirka en tredjedel, har efternamn med anknytning till naturen. Som jag. Mitt namn är ju Granqvist. Precis, och du har det vanligaste förnamnet bland kvinnor i Sverige, Anna. Lars Eriksson är Eriks son. Lina Eriksdotter är Eriksdotter. Heter alla svenskar Svensson? Jag heter Granqvist i efternamn. Det vanligaste efternamnet är Andersson. Hennes förnamn är Anna. Jag heter Granqvist i efternamn.
Det vanligaste efternamnet är Andersson. Hennes förnamn är Anna. Heter alla svenskar Svensson? Jag heter Granqvist i efternamn. Hennes förnamn är Anna. Heter alla svenskar Svensson? Det vanligaste efternamnet är Andersson. Jag heter Sofia Andersson. Hej, mitt namn är Anna Granqvist. Vad heter du i förnamn och i efternamn? Tjena, mitt namn är Thomas Svensson. Hej, jag heter Susanne Nilsson. Alice Larsson heter jag. Martin Gustavsson är mitt namn.
Det vanligaste efternamnet är Andersson. Martin Gustavsson är mitt namn. Man har födelsedag en gång om året. Jag gick på konsert. Jonas hyr en trea i Köpenhamn. Jag har inga vackra foton. Flera gånger i veckan skickar jag mejl till våra nya medlemmar. Att kritisera. En blåbärssoppa. Finns det ett ledigt rum? Öppet tider. Det ligger en båt vid bryggan. Präster och vetenskapsmän började använda efternamn på 1500-talet.
Vad hade de för efternamn? Många använde latinska eller grekiska ord och ändelser i sina namn för att framhäva att de var lärda. Många använde latinska eller grekiska ord och ändelser. Hur då? Till exempel någon från orten Nöbbelöv skulle kalla sig Nobelius. Jaha, det låter bekant på något sätt. Ja, senare, på 1700-talet, när franska var på modet, ändrade man ofta ändelsen till e, eller utelämnade den helt. Så Nobelius blev till Nobel? Precis. Tänk, annars hade Nobelpriset hetat Nöbbelövpriset. Mitt namn är Vera Silvander. Kurt Wallander bor i Ystad. Anders Celsius. Carl von Linné. Kurt Wallander. Det blev till efternamnet Liljehök. En lilja. En ros.
Ett lejon. En björn. En lilja. En ros. En björn. Ett lejon. Han har en lilja i sitt vapen. Rosen är min favoritblomma. Det finns inga lejon i Sverige. Han är stark som en björn. Carl Rosenblad. Ebba Lejonhuvud. Måns Björnstjärna. Sigrid Liljensparre. Alicia Vikander. Björn Ulvaeus. Elsa Marianne von Rosen. Ja, vilka efternamn är det? Anders Celsius. Carl von Linné. Kurt Wallander.
Alicia Vikander. Björn Ulveus. Elsa Marianne von Rosen. En kanelbulle. Många kanelbullar. Genomförbar. Köttbullar. Han säljer sin lilla samling. Igår försvann min hund. Och nu har även min katt försvunnit. Han är ledsen. Inga problem. Är det vår stuga? Man har födelsedag en gång om året. Jag gick på konsert. Till exempel Lindberg, Sjögren eller Eklöv.
En ek. En björk. En gran. En lind. En björk. En gran. En ek. En lind. Ekar kan bli väldigt stora. Det finns många björkar i Sverige. Till jul har vi en gran. Jag har en lind i trädgården. En gren. En kvist. Ett löv. Ett löv. En kvist. En gren. Han sitter på en gren. De ställer kvistar i en vas. Ek och lind är lövträd. Sofia, varför har så många svenskar efternamn med ord om träd? Jo, men titta ut en gång. Ungefär 2/3 av Sveriges yta är täckt av skog. Och gran och björk är väldigt vanliga träd i Sverige. Och gran och björk är väldigt vanliga träd i Sverige.
och gran och björk är väldigt vanliga träd i Sverige. Men lövträd är ju inte så vanliga här. Ja, lind och ek finns mest i södra Sverige, men de är mycket populära i efternamn. Bland de 25 vanligaste efternamnen finns förutom namn med son, även Lindberg, Lindström, Lindqvist och Lindgren. Bland de 25 vanligaste efternamnen finns förutom namn med son, även Lindberg, Lindström, Lindqvist och Lindgren. Även ord som beskriver landskapet är populära i namn. Berg och Bergström till exempel kommer på plats 25 och 26 på listan över de vanligaste namnen. Sofia, varför har så många svenskar efternamn med ord om träd? Jo, men titta ut en gång. Ungefär 2/3 av Sveriges yta är täckt av skog. Och gran och björk är väldigt vanliga träd i Sverige. Men lövträd är ju inte så vanliga här. Ja, lind och ek finns mest i södra Sverige. Men de är mycket populära i efternamn. Ja, lind och ek finns mest i södra Sverige. Men de är mycket populära i efternamn. Bland de 25 vanligaste efternamnen finns förutom namn med son, även Lindberg, Lindström, Lindqvist och Lindgren. Även ord som beskriver landskapet är populära i namn. Berg och Bergström till exempel kommer på plats 25 och 26 på listan över de vanligaste namnen. Sofia, varför har så många svenskar efternamn med ord om träd? Var står glaset? Det står på hyllan. Tråkig, tråkigare, tråkigast.
Att komma fram till något. Vi har ringt hotellet. Förra veckan var jag sjuk. Jag heter Astrid. Malin stannar helst hemma. Han kämpar för fred. Linus ger honom en kram. Varsågod. Han heter Leif Bergdahl. Ett berg. En dal. En skog. En lund. En lund. En skog. En dal. Ett berg.
Ni går igenom en björklund. Skogen är mörk. Vi bestiger ett berg. Nere i dalen finns en å. Vilka andra ord från naturen finns i svenska efternamn? Jo, förutom skog och berg finns ju även en hel del vatten i Sverige. Ja, jag har hört att det ska finnas 100 000 sjöar i Sverige. Och dessutom många åar och små bäckar. Ja, många människor tog helt enkelt inspiration från det som fanns runt omkring dem. En sjö. En å. En bäck. En ström. En ström. En sjö. En bäck. En å. Hon badar i sjön. Han fiskar i ån. De leker vid bäcken. Vi simmar mot strömmen.
Hej, mitt namn är Anna Granqvist. Jag vill gärna köpa ett äkta pärlhalsband. För mig behöver du inte vara rädd. Hon talar engelska. Vad önskar du att dricka? Vilka biljetter köpte du? Igår tittade jag på TV. Jag tar dagens rätt. Köttbullarna är slut för idag. En vacker dag. Många vackra dagar. Vart ska vi åka? Erik, varför vill du byta namn? Det är så tråkigt att heta Eriksson. Jag vill hellre ha ett unikt efternamn. En kompis till mig heter Asklöv. Så heter bara 17 personer i Sverige. Kan du inte byta till det namnet då? Nej, man kan bara byta till existerande efternamn som bärs av minst 2000 personer. Till exempel Berglund, men det är ju också tråkigt. Så heter många. Till exempel Berglund. Men det är ju också tråkigt. Så heter många. Jaha, kan man skapa helt nya namn då, som inte bärs av någon? Jaha, kan man skapa helt nya namn då? Som inte bärs av någon. Jo, men det finns några regler. Namnet får inte vara ett förnamn, inte ha fler än ett ord och inte vara olämpligt.
så jag tänkte på Grangren. Så heter ingen. Men granar har ju inga grenar. De har kvistar. Tyst på dig, Anna Granqvist. Ett löv. En björk. Ett berg. En skog. En lund. En sjö. Kajsa Skoglund. Stefan Eklöf. Anna Granqvist. Niklas Bergström. Alice Björkdal. Linus Lundbäck. Lena Sjögren. En lind. En gran. Ett berg. En skog. En lund. En sjö. En bäck. En gren. En björk. En kvist. Ågren. Lindqvist.
Granskog. Ekdal. Bäcklund. Bergsjö. Astrid Lindgren. Ingmar Bergman. Selma Lagerlöf. Lindberg. Lindström. Lindqvist. Lindgren. Bergström. Lundberg. Mitt namn är Simon Nyström. Jag heter Ellen Åman. Anton Berg och Lisa Ek. Badrummet är inte rent. Han ser en pjäs en gång i veckan. Receptionisten svarar på de nya bokningsförfrågningarna minst 10 gånger om dagen. Mörk. En stark flicka.
Han, hon. Vad heter du? Det gjorde vi alltid när jag var liten. Affären är inte öppen efter lunch. Jag letar efter nya utmaningar. Han heter Bengt Sköld och hon heter Gunilla Frisk. En sköld. Ett svärd. En hjälm. Stål. Ett svärd. En hjälm. Stål. En sköld. Han håller upp en sköld. Han har ett svärd i handen. Kedjan är gjord av stål. Hjälmen skyddar huvudet. Stolt. Modig. Frisk. Stark. Frisk. Stark. Modig. Stolt. Frisk.
stark. Modig. Stolt. Han är stolt som en tupp. Han var modig redan som barn. Hon är äntligen frisk igen. Ingen är så stark som hon. Linnea stolt. Marcus Sköld. Kristin modig. Jonathan Svärd. Cecilia Frisk. Ricky Ståhl. Äntligen är du frisk igen. Ja, som tur var hade jag hjälm med mig. En hjälm? I bilen? Nej, Stefan Hjelm. Min kollega. Han är stark, så han kunde ta tag i ratten och förhindra en ännu värre krock. Jaha, vilken tur. Och vad modigt av honom. Ja, verkligen. Vi är ju inte gjorda av stål, så det hade kunnat gå riktigt illa.